Hallå, Gustav här och hjärtligt välkomna ska ni vara till episod nummer 14 har vi kommit till av Gurras hörna, ett forum där jag pratar om fotboll, mestadels svensk fotboll. Det har vi gjort i 13 episoder tidigare och för två avsnitt sedan så pratade jag om klassiska allsvenska matcher som jag minns lite extra. fem stycken till antalet och det har blivit dags för del två. Nu idag, fem stycken matcher kommer vi gå igenom även idag som jag minns lite extra under den tiden som jag har följt Allsvenskan ungefär sen sekelskiftet runt omkring där. På min YouTube-kanal publiceras det här också, den heter Gurra, ni kan bara YouTuba den så kommer det dit. Där finns det en massa andra fotbollsklipp. Också som ni kan gå in på där jag bland annat recenserar olika klubbmärken. Går igenom eh, spelarnamn också. Bra och roliga spelarnamn som eh, finns framförallt, framförallt i Allsvenskan. Så eh, kika gärna in där om ni känner för det. Där finns också länkar till mina sociala medier. Min mejladress där jag mer än gärna tar emot feedback eller eh, programförslag i framtiden. Eh, den mejladressen är info.gurra.net vi tar och sätter igång med den andra delen av klassiska matcher som jag har upplevt i allsvenskan och vi går tillbaka åtta år i tiden från och med nu. Vi pratade om en seriefinal i förra episoden och det ska vi göra även nu. Vi ska också avsluta den här delen med en en seriefinal. Men det här var inte bara en seriefinal utan det var en ren guldmatch i sista omgången och då tror jag de flesta vet vilken match jag menar. Kontrasternas säsong för Stockholmsfotbollen 2009. Gamla Ullevi första november, IFK Göteborg mot AIK. Kontrasternas säsong bottnar i att Djurgården var helt uträknade och till slut fick kvala sig kvar i ett klassiskt dubbelmöte med Asyriska och Hammarby åkte ur allsvenskan och AIK hade inte bara hängt på SM-guldet utan ledde serien inför slutomgången. Båda lagen var i strålande form. De hade vunnit matcherna inför den näst sista omgången när AIK ledde serien med en poäng före IFK Göteborg. De ska alltså mötas i slutomgången. Och i näst sista omgången, som vi ska gå igenom jättesnabbt, då möter IFK Göteborg Halmstad på hemmaplan. Avslutar med två hemmamatcher för övrigt. Den matchen ska bara ställas av är tanken, för Halmstad är precis på säker mark tror jag, har ingenting direkt att spela för. Halmstad leder den matchen med 1-0 och 2-0. Och det jublas i AIK-läger. Men Tobbe Hussein smäller in 1 och 2 mål i andra halvlek och ordnar en poäng. Dagen efter spelar AIK hemma mot Örebro och då har AIK blåvit exakt lika mycket poäng. Men Göteborg har extremt mycket bättre målskillnad. Så AIK måste ha minst en poäng för att ha saken i egna händer. Eller de måste ha en poäng för att ha saken i egna händer. Och vinner de matchen och tar tre poäng så spelar inte det så stor roll. Utan ett kryss är som en serie. För skulle de vinna matchen så skulle Blåvitt ändå behöva vinna. Och då skulle det ändå räcka för Blåvitt att vinna sista matchen. Men AIK skulle ha det i egna händer både vid kryss och vinst i matchen mot Örebro. Och Örebro gör ett snyggt mål i första halvlek när Ronnie Porokara, den gamla finska ytten serverar Nordin Gerzic snyggt till 1-0. Men det är de smått för offside totalt felaktigt. Alltså, vi, han spelar bollen i sidled och hans medspelare kommer bakom honom i position. Alltså Gerzic kommer bakom Porokara i position. Och där kunde matchen verkligen ha fått en annan utgång. Men AIK tar istället ledningen i andra halvlek via Martin Motumba efter timmen spelade ungefär. AIK hade ett väldigt bra försvar den här säsongen och släppte in ytterst lite mål. Och gör ett mål till, men det gör man i fel bur. Jos Heufelt ska rensa bollen. Och av någon anledning så väljer han att rensa åt vänster... Eller ja, svårt att förklara hela den här sekvensen. Men han rensar åt det håll man inte tror att han ska rensa åt. Med typ en utsida, och så träffar han sin målvakt Daniel Öhlund i ryggen och bollen rullar in till 1-1, vilket också blir slutresultat. Men som sagt så spelade inte det målet så stor roll, eftersom det blev samma förutsättningar inför sista omgången ändå. AIK åker, som jag minns inte på någon avstängning i guldmatchen. Det var flera spelare som riskerade avstängning, både Jojo Tiss och Heufelt. Gjorde det, men det blev ingen avstängning i sista matchen. Göteborg däremot fick Gustav Svensson avstängd efter en varning mot Halmstad. Och AIK var nog ändå favoriter. Inte stora favoriter, men eftersom det skulle räcka med oavgjort för AIK så eh, vill jag minnas att de ändå var knappa favoriter till guldet. Den 1 november 2009. Och det här var ju naturligtvis på förhand en jävla rysare. Och det var såklart också fullsatt på gamla Ullevi. En enorm stämning. Göteborg är något bättre i inledningen av matchen. Gör också 1-0 efter en halvtimme i en period när de var nära att näta flera gånger och Göteborg tryckte på rätt så bra där. Thomas Olsson målskytt efter en hörna, bröstade in bollen efter en hörna som sagt. Efter paus är AIK lite, lite bättre och när den andra halvleken är 10 minuter gammal så lämnas Flavio ganska omarkerad bland tre blåvita försvarare och det ser Martin Motumba som har eh, påbörjat en omställning. Och slår in bollen till Flavio som gör 1-1 via en kylig bredsida. Inne i straffområdet. Halvtimmen är kvar att spela och SM-guldet är just där vid det tillfället i Solna. Andra halvlek fortgår och den där riktiga forceringen ifrån Blåvitt Uteblir en aning, men Stefan Selakovic är en insida stolpe från att ge Blåvitt ledningen med sin vänsterfot. Det var på väg att bli ett helt makalöst mål från Selakovic, men han fick inte göra det. AIK som hade en fantastisk defensiv den här säsongen som sagt hade hyfsad kontroll och får en omställning med fem minuter kvar. Inhoppande Kenny Pavey är på högerkanten, spelar Dooley Johnson, som via en mycket kylig och läcker chippassning finner en annan inhoppare, Daniel Tjernström, som får sätta det berömda 2-1-målet via en halvvolley ifrån mycket dålig vinkel. Och här var ju då Blåvitt tvungna att göra två mål, så guldet avgjordes helt och hållet i detta ögonblick. Blåvitt skapar inte direkt någonting i resterande del av matchen och Daniel Tjernström får i sin elfte säsong för klubben sparka hem SM-guldet till AIK. Och det här är som jag minns det i alla fall den enda guldmatch som jag har fått uppleva med en match i sista omgången mellan två lag där verkligen allting avgjordes. Så det var en mycket speciell tillställning detta som eh, smärtar bland de blåvita fortfarande för nu har de ju inte vunnit SM-guld på ganska så länge. I förhållande till vad de gjorde på 90-talet. Men, inte för att det på något sätt tror jag lindrar, men AIK har ju haft väldigt svårt på Gamla Ullevi sedan dess. Och Göteborg gjorde 4-0 året efter bland annat. Efter att Tommy jag hade kastat in någon bollar Nej, nu ska vi inte vara taskiga mot jag. Men han var inte så bra den matchen. Vi pratade ju om jag för ett par avsnitt sedan. Eh, skitsamma, det här var en viktig match i alla fall som är väldigt, väldigt klassisk också den. Enda guldmatchen som jag minns. Där SM-guldet avgjordes i sista omgången mellan de två kandidaterna. Till en match som inte gällde riktigt lika mycket. Strömvallen i Gävle hamnar vi på och det låter ju kanske inte alltid kanonkul men vi ska prata om två matcher därifrån nu faktiskt. Vilket kanske låter lite konstigt men den första är från Juli 2006. Ett ganska stjärnspäckat Malmö FF kommer på besök. Daniel Andersson. Anders Andersson som hade vänt hem från proffslivet några år tidigare där. Jonathan Johansson var med med flera bra spelare mot ett eh, lika stjärnspeckat Gävle med Benny Mattsson och Johan Claesson och Andreas Reval och så vidare. Eh, nej, jag ska inte raljera över Gävle, men det var ett ganska profillöst lag de hade vid den här tiden. Dock ganska bra för de åkte ju inte ur allsvenskan förrän tio år senare. Men Malmö tar, det är en mittenmatch i mitt i allsvenska serien, så det är ingen välbevakad fight. Malmö tar en tidig ledning. Finländaren Jonathan Johansson och islänningen Emil Halfredsson målar var sin gång inom åtta minuter. Och Daniel Andersson gör 3-0 strax innan paus. Så Malmö ser ut att gå mot en glasklar seger. Och efter paus vet jag inte vad Pelle Olsson sa till sina mannar, men Mattias Vuxlin, för er som inte minns en mycket underskattad legendar på Gävles mittfält, kom ut som ett monster i andra halvlek och gjorde från ingenstans två mål med en gång. Och det var match igen. Gefles anfallare Daniel Westlin kommer mera fri i mitten på halvleken och fullbordar vändningen till 3-3. Se på fan. Gävle hade inom loppet av 20 sekunder, eller 20 sekunder, 20 minuter vänt på ett 3-0 underläge. Men vändningen var inte alls fullbordad. Malmö är paralyserat fullständigt efter det här och Gävle kommer närmre och närmare ett ledningsmål. Flertalet kanonlägen skapas. Och med tio minuter kvar får man en helt korrekt dömd straff när Jannik Bapupa görs ner av inbytte Berang Safari. Och det är Mattias Woxlin som får möjligheten från 11 meter mot Jonas Sandqvist, den då ganska lovande målvakten. Inga konstigheter, Gävle fullbordar definitivt vändningen från 0-3 till 4-3 mot Malmö FF. Och en ganska så kul grej med den här matchen, förutom att det var en sanslös vändning, det är att Pelle Olsson byter inte en enda spelare i sitt lag förrän efter 4-3-målet. Då börjar han byta direkt. Det är så jävla iskallt att inte byta nånting förrän man är i ledning och då gör han alla tre byten inom loppet av åtta minuter. Väldigt speciell match det här. Absolut ingen het match på förhand, men helt sanslös vändning och en av de mest klassiska, spelarna, eller klassiska matcherna, om inte den allra mest klassiska som eh, jävla förmodligen någonsin har spelat. I alla fall under den här sessionen i allsvenskan. En som väl ändå är i närheten av den eh, klassiker digniteten en match som spelades ganska exakt sex år framåt i tiden, även den på Strömvallen när Gävle i juli 2012 möter ett mycket profilstarkt IFK Göteborg anno 2012, alltså som vi pratade om i första delen deras premiär den säsongen. Nu är det en annan trist tillställning för Blåvitt som ska tas upp mot ett Gävle som var mer profilstarkt än vanligt. Gävle hade ganska bra lag 2012. Kanske rent av bästa upplagan de haft, i alla fall namnmässigt. Alexander Faltsetas, Jakob Orlov, Micke Dahlberg, Marcus Hansson och eh, även David Fällman. Och på bänken satt det riktigt bra spelare. Erik Larsson satt på bänken, Johan Oromo satt på bänken, Simon Lundevall satt på bänken i det jävle. Så det var ett bra lag. Men Blåvitt åker dit som vi pratade om som sagt i förra delen med samma profiler som med premiären mot Syrianska Salmonsson, Haglund, Hysén, Gersic, Selakovic, och Jakob Johansson och så vidare. Det är en hyfsat jämn match i första halvlek där Gävle till slut tar ledningen via lagkaptenen Daniel Bernhardsson via en inkastvariant. Det är 1-0 till hemmalaget i paus. Och Gävle brukade ju ofta när de tog ledningen och även när de när det stod 0-0 eller när de inte hade ledningen så brukade de ju stå väldigt, väldigt lågt med sitt lag under Per som Så det brukade bli ganska målsnålt när de spelade. Men Göteborg sov i inledningen av andra halvleken. Jakob Orlov gjorde 2-0. Och av någon anledning så blir det bara proppen ur. mycket Dahlberg gör 3-0 och sen gör Alexander Falsetas på sitt gamla lag 4-0. Och 5-0. I slutminuterna. Och Gefle med Pelle Olsson på bänken besegrar Real Göteborg, förlåt mig, med 5-0. Helt osannolikt. Och det något märkliga var att statistiken från den här matchen vittnar om att Göteborg hade fler avslut på mål. Men Gävle satte ju hälften av sina, så det hjälpte ju inte så mycket. Göteborg släppte sedermera in fler mål än Gävle den här säsongen, men slutade fyra placeringar ovanför i sluttabellen. Men den här matchen vill de nog inte minnas. Vi kan väl säga att det är den näst mest klassiska matchen som Gävle spelade under den här senaste sessionen i allsvenskan för klubben. Nu är det slut med Gävle-matcher, men inte med storsegrar. Vi var inne och nämnde Djurgårdens 8 ett seger mot Elfsborg 2005 i första delen, men det är inte den största segern i allsvenskan sedan jag började följa serien, utan den kommer från 2007. Det är en slutomgång, och då kan man ju tänka sig att om vi ska prata om en klassisk match och en slutomgång, då kommer det ju vara en guldmatch eller någonting väldigt viktigt. Men det här är en match som inte följs av särskilt många, därför att det är guldstrid in i sista omgången. Göteborg ska möta Trelleborg på hemmaplan och Kalmar, som är hack i på Göteborg, ska möta AIK, också det på hemmaplan. På Söderstadion så spräcker Charlie Davis sin 25 matcher långa allsvenska nolla genom att göra hattrick på Gais, pojkarna som redan har åkt ur besegrar Djurgården som hade en teoretisk möjlighet att vinna guld inför slutomgången. Och sen är det tre stycken betydelselösa matcher. En av dem är mittenmötet mellan Helsingborg som ligger på undre halvan inför matchen och Halmstad som ligger på övre halvan inför matchen. Helt betydelselös match, ändå kommer 12 000 människor till Olympia. Och de har nog inte ångrat det beslutet, i alla fall inte de flesta. Kanske de som åkte de milen söderut från Halmstad. Som ställde upp med ett klart bra lag, det var ingen BL vad man satt ut. Det var Thomas Vesdowskás och Tommy, Tommy Jönsson som jätterutinerat mittlås. Det var Micke Rosén, Andreas Johansson och Dosan Joric spelade centralt på mitten. Mot ett Helsingborg som för vissa hade gjort en rätt svag säsong i förhållande till Lagets egentliga kvalitet, men det var en stark offensiv med Henrik Larsson och Rasa framför framförallt. Och jag går på ett stolpigt vis igenom den här matchen. 16 minuten, 1-0 Helsingborg, Kristoffer Andersson. 27 minuten, 2-0 HIF, Andreas Jakobsson. 36 minuten, 3-0 HIF, René Mackondele. 44 minuten, 4-0 HIF, Kristoffer Andersson. Paus på Olympia. Jag tänker att HBK bör väl snacka ihop sig här om att stoppa blödningen och försöka upprätthålla någon form av heder innan man går på semester i alla fall. 50:e matchminuten. HF, Rasa 5-0 HIF. Rasako sig. 55:e minuten. 6-0 HF. Henrik Larsson. 65:e matchminuten. 7-0 HF. Erik Wahlstedt. Här har vi alltså knappa halvtimmen kvar att spela. 77 minuten. 8-0 HIF. Andreas Landgren. 85 minuten. 9-0 Helsingborgs IF. René Makondele. Slutresultat. Det här var inte en formstark serieledare mot en förstörd jumbo eller ett lag som inte hade något att spela för. Till exempel som Djurgården mot Elfsborg två år tidigare. Utan det var ett lag på undre halvan som gjorde 9-0 på ett lag på övre halvan. Och alltså 9-0, det sker ju bara inte. Alltså det sker fan, det sker inte ens i kuppens första omgångar typ. Någon gång under den här matchen, allra helst i halvtid, måste någon i HBK bara känt att Nej pojkar, nu är det fan 45 sekunder... eller 40, 45 minuter kvar i den här säsongen. Nu gör vi vad som helst, bara vi stoppar blödningen. Och det var inga rookies i det här laget, som sagt. Det var Tommy Jönsson, Micke Rosén, Thomas Westeråskas som alla hade gjort landskamper för Sverige respektive Litauen. Och Ante Johansson var inne på sin femte säsong i Allsvenskan. Hasse Mattisson kom in i paus. Han var fan 35! Hade de ställt ut ett lag där hälften var 19 år och det liksom bara gick mentala troll inom laget eller någonting det hade inte varit acceptabelt, men det här resultatet är ju dels oacceptabelt och framförallt helt obegripligt än idag. Och fullständigt oförsvarbart framförallt. Det är HBKs största förlust, eller var HBKs största förlust i Allsvenskan på över 60 år. Och det här var ju helt sjukt, alltså. 9-0 i en högsta serie överhuvudtaget sker ju knappt aldrig, och framförallt inte i Allsvenskan. Men... Eh... Den är åtminstone inskriven i historieböckerna, denna förnedring av Halmstad som Helsingborg stod för när man nästan gjorde tvåsiffrigt i slutomgången 2007. Det blev betydligt färre mål i den match vi ska prata om nu. Men den matchen var lite viktigare, väldigt mycket viktigare, vansinnigt mycket viktigare, för den gällde nämligen ett eventuellt SM-guld. Hösten 2010, omgång 23, 15 september guldstrid i allsvenskan. Seriefinal på Swedbank stadion. Malmö på ena sidan, Helsingborg på andra sidan. Snacket på förhand var att laget som vinner den här matchen kommer vinna SM-guld, för båda lagen var i riktigt, riktigt bra form. Det här var Sveriges, alltså två i särklass bästa lag den här säsongen, och var faktiskt på en helt egen nivå. Malmö med ett riktigt fint och ungt lag i stora delar. Johan Alin i målet, Jiloan Hamad, Ivo Pekalski, Jimmy Durmaz, Kishemu Mollins, Wilton och Daniel Andersson. Det var ett jävla fint lag. Riccadinho spelade också. Daniel Andersson och Riccadinho var ju lite mer rutinerade än de andra och även Wilton. Men Helsingborg i sin tur hade ett kanske lika lovande lag, men de hade ännu fler rutinerade spelare. Med Erik Edman, Mattias Lindström, Kristoffer Andersson, Per Haas som stod i mål och så var det ett anfallspar med Rasmus Jönsson och Alexander Gern som var jättebra. Där till Marcus Nilsson, Joel Ekstrand, andra unga spelare som det var riktigt, riktigt bra den här säsongen. Jag skulle nästan vilja nämna båda lagens hela trupper för det var, så, det var så jävla bra lag som de ställde ut på benen här. En riktig Supermatch på förhand. Går att likställas vid matchen året innan, fast det var ändå inte på samma nivå såklart mellan IFK Göteborg och AIK. Eftersom att det var slutomgången, men här var det ju dessutom ett derby 23 och ett halvt tusen på plats lite drygt fick se Malmö ta tag i taktpinnen inledningsvis. Helsingborg hade för övrigt vunnit vårderbyt med 2-1 på Olympia. Om jag inte minns helt fel. De vann i alla fall den matchen var klart bättre än Malmö då. Men Malmö är bättre inledningsvis och efter dryga kvarten så regisseras ett eh, snyggt Malmö-anfall. av eh, Wilton Figueredo, tror jag det är. Han spelar ut till Gilouan Hamad som spelar in bollen i straffområdet till Dardan Recepi som i sin tredje, och, eller sin tredje match och första start för Malmö, 18 år gammal, placerar in ett otagbart avslut för Per Hansson och hemmalaget var i ledning. Det var en ganska het match stundtals. Ganska fult också. Jag kommer ihåg att Mattias Lindström gjorde kanske den mest onödiga tackling jag sett på en fotbollsplan på Giacermo mållins Som nog fan borde ha blivit straff. Lindström hade också ett par fina lägen att göra mål. Helsingborg spelade bra i andra halvlek. Det var ganska jämnt och var nära en kvittering. Fortsatt hett ute på planen. Men det blev ingen sprucken nolla för HIF. Malmö får en eh, kontringsmöjlighet på stopptid och via Wilton Figredo punkteras då matchen. 2-0 är ett faktum och Malmö gick mot guld. Vilket man också lyckades ta. Ledde på målskillnaden för sista omgången men vann till slut allsvenskan två poäng före Helsingborg efter att ha besegrat Mjällby i eh, slutomgången hemma på Swedmarkstadion. Och då kan man säga att Skåne med omnejd verkligen dominerade svensk fotboll. Malmö var SM-guld, Helsingborg slutade tvåa och de två var på en egen nivå. Trelleborg slutade femma och Mjällby AF slutade sexa i fotbollsallsvenskan. Nu vet jag att Mjällby är från Blekinge, det är jag helt medveten om, men deras viktigaste upptagningsområde, typ Kristianstad, och det finns andra delar av Skåne som är viktigt för deras i deras scoutingverksamhet. Men alla de här fyra slutade före alla Göteborgslag och alla Stockholmslag den här säsongen. Det är jävla imponerande alltså. Och Malmö var ju allra bäst. Och segern i den här seriefinalen mot HIF bäddade för det guldet de till slut tog. Och det är den tionde och sista matchen vi pratar om i detta dubbelavsnitt av klassiska matcher i Allsvenskan som jag minns. Om ni tycker att jag har missat någon match som jag definitivt borde haft med, så mejla mig på info@gurra.net eller twittra till mig. Mina sociala medier finner ni på min YouTube-kanal som heter Gurra. Kom gärna med övriga programidéer också, som jag har varit inne på tidigare. Och eh, har ni inte lyssnat på tidigare avsnitt så får ni mer än gärna göra också det. Det kommer komma ut ett avsnitt i veckan fram till den 18 december. Sen efter det så är det alltså två avsnitt till som kommer att komma ut. Sen kommer vi att vara tillbaka igen efter en nyår. Men med ett avsnitt i veckan även då. Men två avsnitt till under 2017 kommer, vi, kommer ni att kunna lyssna på. Som inte är något av de gamla avsnitten. Eller ni kan ju lyssna på dem tidigare också naturligtvis. Får ni mer än gärna göra. Men det kommer komma ut två till under 2017. Ni får också mer än gärna mejla och twittra till mig om ni tyckte det här var ett kul ämne, eller om det var ett tråkigt ämne, och om jag hanterade det bra eller om jag hanterade det dåligt. Det får ni bestämma precis hur ni vill. Ni får mer än gärna höra av er, det är det som är... Det är det jag menar. Som sagt, nästa vecka är vi tillbaka, och på återlyssnande då i Gurras hörna. Tack så hjärtligt för att ni lyssnade även idag, och ha det fint. Hej!